Nu tror jag att Hilma och Hilma har bytt plats när jag ska filma. Lite skakigt. Det är, ja just det, nu ska de göra en sån rund där. Nu ska vi se om den blir rund, den runde. Det tittar alltid domaren på honom. Kör en rund och fin och jämn fart hela vägen. De har bra kontakt med hästen. Det är viktigt. Eller vad säger du? Zoomar vi ut lite här. Så, oj, så gäller det att hänga med. Nu ska vi zooma in lite lätt där för att se hur de... Ska det vara en ökad trav där? Ökade den något? Lite. Det är så skakigt och det är 100 meter dit ner, vet du. Jag får zooma redigt alltså. 100 meter långt. Ja, banan är ju 50 gånger 100 meter. Redan lite oval kanske. Ja, men jämn och fin fart i alla fall. Det är ju bra. En rätt duktig tjej det här med, eller vad säger du? Det blir roligt att få se i medelsår om några år. Eller vad säger du? Jo. Så går hon upp på medellinjen. Får hon stanna här då? Jag tror att det är nu hon ska stanna och så ska hon nog backa lite sen. Jag ser om vi kan... Och stabilitet i kameran. Det stannade det. Jag är väldigt skakig alltså. Ska man backa rakt och fint? Det är fint backa. Ja, den var snygg. Hur gör man för att backa rakt nu då? Du som har kört. Man, ja, och så kan man styra lite med pisken. Det har du aldrig gjort.
Och då föll han till. Det är ju så att en häst ser ju bakåt bra, vet du. Så då gäller det bara att hålla fisken utanför där rumpan ska in. Ser han fisken här? Nu kör hon enhandigt här, då. Det är fint det. Ja, vad grejer det. Ja, det var duktigt.